strax före 11 idag så fick vi larm här från resecentrum i Linköping. Och vi var snabbt på plats och lyckades gripa en gärningsman. Och det visade sig att den här gärningsmannen då har gett sig på en kvinna som fördes med ambulans till sjukhuset med allvarliga skador, men som dessvärre avled här strax efter lunch idag. Så den här mannen greps, den misstänkta, och anhölls då av åklagare? Ja, men det stämmer. Han greps på platsen här av kollegorna och sen är han anhållen på sannolika skäl av åklagarmyndigheten. Misstänkt för mord? Misstänkt för mord. Finns det ögonvittnen som pekar ut den här mannen som gärningsmannen är misstänkt? Det var ganska mycket folk på plats när det här hände, så att vi har fångat upp en hel del vittnen som har sett attacken, som har lämnat bra uppgifter in i utredningen. Hur ser läget med kameraövervakning ut? Ja, men resecentrum här i Linköping har kameraövervakning som vi har möjlighet att ta del av, vilket vi givetvis gör. Och de här personerna, ni har ju berättat att det finns någon typ av koppling, att de har känt varandra på något vis. Skulle kunna utveckla det? Mm. Gärningsmannen och den avlidna kvinnan känner varandra sedan tidigare. Och sen på vilket sätt och bakgrund till den händelsen, det får utredningen visa. Det har jag inte svar på just nu.